Välkomna till Folkbildningsrådet och till den här paneldebatten kring folkbildningens vägval och vilja som vi ska ha och inleda här. Jag heter Torsten Friberg och hälsar er särskilt välkomna ni ute i världen, ute i landet och också förstås ni som finns här på Folkbildningsrådet. Det här arbetet med folkbildningens vägval och vilja, det har vi nu arbetat med ungefär i 2 år. Och det är en uppföljning av folkbildningens framsyn. Och det är ett initiativ som folkbildningen har tagit själva, det vill säga medlemmarna i Folkbildningsrådet har då tagit initiativ till att arbeta fram det här dokumentet. Det är också så att hela Folkbildningssverige har varit involverad i det här arbetet på alla nivåer inom folkbildningen och ett antal remissomgångar, i vart fall 2 har vi haft för att få in synpunkter på det som är det slutliga dokumentet. Och det är så att folkbildningens representantskap har haft sitt möte här för någon timme sedan och har antagit det här dokumentet, folkbildningens vägval och vilja. Nu hoppas jag på att vi ska få en diskussion och en debatt kring folkbildningens framtid utifrån det här dokumentet. Och jag ska överlämna det formellt till Ulrika Stuart Hamilton som är statssekreterare och ska ta emot vårt dokument från folkbildningen och hoppas att hon förvaltar det väl. Varsågod Ulrika. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Jag har hunnit tjuvkika lite i det kan jag säga, men jag är glad att jag har fått ett eget exemplar. Ja, det tack kan så du mycket. Läsa hemma på natten. Ja. Och nu ska det bli så att moderator Martin Nilgård ska ta vid och presentera vilka deltagare vi ska ha i den här debatten. Varsågod Martin. Tanken här var väl att låta statssekreterare Ulrika Stuart Hamilton svara. Har en inledande tankar om det du har hunnit läsa i Vägval och vilja och det tal jag ser att du har förberett här för oss. Så jag lämnar ordet direkt till dig innan vi går till resten av panelen. Tack så mycket. Vill du göra något med den? Nej, alltså tanken var att han skulle ha den. Okej. Tack så mycket. Jätteroligt att få vara här. Jag konstaterade just att det är första gången i den här nya rollen som statssekreterare som jag får direktkontakt eller så att säga formell kontakt med folkbildningen. Jag växte upp i Västerhaninge och där fanns det mitt i byn en gul tegelbyggnad och det var Västerhaninge folkhögskola. Och jag undrade alltid vad de egentligen höll på med där innanför och visste att man kunde bo på den här skolan. Tyckte jag lät konstigt. Men sen någon gång i 12-13 års åldern så läste jag en roman av Per Gunnar Evander som heter Fysiklärarens sorgsna ögon. Och den utspelar sig delvis, eller den utspelar sig nästan helt och hållet på en folkhögskola. Jag var antagligen alldeles för ung för att läsa den där boken. Men då fick jag klart för mig i alla fall att det var en ganska spännande plats. Så det är väl lite grann min så att säga, mentala bakgrund. Men det är inte alls det jag ska prata om nu. Utan nu ska jag kommentera lite grann folkbildningens roll. Och hur vi ser på den från utbildningsdepartementet. Okej, okay. Så. Passar det bättre? Ja, till att börja med så vill jag ju understryka då att i regeringens folkbildningspolitik så avsätts ju årligen väldigt mycket pengar får man säga. 3,5 miljarder till just folkbildningen och det om något är ett bevis på att man tycker att det här är en viktig del av samhället. Det är faktiskt ett anslag som är absolut störst bland resurser, bland statsbidragen till ideella organisationer. Så det kan man väl ha som en fond när det gäller uppskattningen av det arbete som folkbildningen gör och vad folkbildningen står för. Och studieförbunden och folkhögskolornas pedagogik och metodik står ju i fokus då, för det är ju här man skiljer sig på många sätt från kanske från övriga utbildningsväsendet. Och folkbildningen har en väldigt viktig roll att spela för människor som vill komma igen men också de som vill komma vidare. Jag är också positiv till att fler
folkhögskola har skaffat behörighet att bedriva SFI-undervisning. Det här är ju ytterligare en del av nästan demokratiarbetet, skulle man kunna säga, om man vill uttrycka sig lite högtidligt. Att behärska svenska språket är naturligtvis en förutsättning för att kunna delta och bli delaktig i samhället och kunna påverka. Så det är ju helt i linje med den roll som folkbildningen har även för övrigt. Och jag tror att precis som sägs då i det här dokumentet som jag just fick ett eget exemplar av, att det finns en stor utvecklingspotential, inte minst kanske för studieförbunden inom den delen. För närvarande så är det ju så då att SFI, den SFI som erbjuds, finansieras och upphandlas av kommunerna, och det tror vi då är en ordning som bör fortsätta tills vidare i alla fall, inte förändra den upphandlingsmodellen. De utmaningar som regeringen ser och som ni säkert delar också är ju att studieförbund och folkhögskolor kan fortsätta att bryta utanförskapet och ge människor möjligheter att bidra till samhällets utveckling. Framförallt att väcka ett engagemang och intresse för lärande. Det tar ju ni också upp i det här dokumentet. Tillgänglighet och delaktighet som centrala begrepp. Med det så avses ju inte bara tillgänglighet, att även om man har ett funktionshinder att man ska kunna ta del av det, utan överhuvudtaget låga trösklar in i verksamheten, även bildligt. Och det är ju naturligtvis också någonting som är kännetecknar folkbildningen och alltid bör göra. En annan viktig del som också lyfts fram i dokumentet och som självklart är i fokus även för politiken, det är ju att folkbildningens aktörer ska behålla sin självständighet och särart i förhållande till det mera formella eller resten av utbildningssystemet. Regeringen har ju på olika sätt möjliggjort för regionala samverkansmodeller, till exempel kulturplaner, att förstärka dialoger på kommunal nivå. I Vägval och vilja så framhålls till exempel frågor om idésmedja och debattscen för civilsamhällets organisationer och nätverk. Det är positiva exempel, tror jag. Mångfalden av aktörer ställer vi oss också mycket positiva till. Det är ett värde i sig att såväl studieförbund som folkhögskolor är olika, med olika idéer och olika metoder. Och det är lyft fram både i förhållande till det privata och det formella utbildningssystemet. Det finns ju en del konkreta frågor som som vi kan återkomma till och som säkert återkommer i debatten. Så jag tänkte jag kunde stanna där när det gäller mina inledande kommentarer om hur vi ser på framtiden och utmaningar för folkbildningen. Tack. Ska vi välkomna fram övriga panelen här då? Så ska vi rigga lite snabbt med ljudet också. Jag kan flytta fram lite så jag ser er också. Så, välkomna tillbaks även ni tittare. Martin Nilgård heter jag. Anledningen till att jag blivit tillfrågad till att hålla i den här panelen tänker jag är att jag har en roll dels tidigare som rektor för studieförbundet Ibn Rushd och numera som rektor för Sundsgårdens folkhögskola. Och har på så sätt perspektivet både från studieförbund och folkhögskola. Eller så är det så enkelt att jag är inkvoterad som man i den här samlingen. Jag vet inte. Upplägget idag. Först ska vi få en kort presentation av er deltagare i panelen. Sen kommer ni få en inledande fråga där ni ska få svara lite på en utmaning ni ser.
Nu är det så att vi har inte jättelång tid på oss, och vi ska få tid också för era frågor och tittares frågor. Och de får styra lite hur vi går vidare efter det, hur mycket frågor det finns. Känns det okej för er så långt? Vill ni då börja med dig, Annika, och presentera vilka är ni och varför är ni här? Ja. Jag heter den här igång. Jag tar det så länge. Sådär, ja. Annika Nilsson heter jag, är ordförande i Folkbildningsförbundet, som är studieförbundens intressebranschorganisation och en av medlemmarna i Folkbildningsrådet. Till vardags så är jag förbundssekreterare på ABF. Tack. Ja, vi hoppar över dig. Ja. Gunilla Karlsson heter jag och är socialdemokrat och ordförande i riksdagens kulturutskott. Liselotte Wallin, jag är Rios vice ordförande och RIA är då den andra utav medlemsorganisationerna i Folkbildningsrådet. Och jag är till vardags rektor på Helsjöns folkhögskola. Och Åsa Kratz heter jag, är till vardags politiker hemma i Sörmland och har ansvar för offentligägda folkhögskolor där. Är också ordförande för den förening som samlar politiker som har samma uppdrag som jag och har ansvar för just folkhögskolor inom SKL. Så att jag är en liten hybrid, jag är en SKL-representant idag och politiker och folkhögskoleivrare och folkbildningsivrare. Och SKL är ju också en av de tre delägarna av Folkbildningsrådet. Tack så mycket. En panel med kompetens och bredd som ska få besvara lite frågor kring dokumentet Vägval och vilja. Sverige är ju lite unikt i att det finns ett väldigt stort samsyn mellan staten och folkbildningen. Vi fick höra här om det stora bidrag som går till folkbildningen som ett tecken på det. Och man kan säga att det finns en väldigt positiv grundhållning oavsett politisk färg bland de politiska partierna till folkbildningen. Dokumentet Vägval och vilja siktar ju framåt och ser på svårigheter, utmaningar och möjligheter. Och jag tänkte inledande rundan här att ni skulle få lyfta vars en specifik utmaning som ni ser för folkbildningen framåt. Och den som känner sig manad kan väl få börja. Jag kastar mig ut handlöst här i detta utan hängslen och svångrem. För min del i den del av folkbildningen jag befinner mig så är nog en av de stora utmaningarna att faktiskt få fler att veta vad man gör i den där gula tegelbyggnaden. Att förstå vad folkhögskolorna kan vara i utbildnings- och folkbildnings- och fortbildningshänseende. En ganska unik utbildningsform som ganska få, om man inte själv har gått på folkhögskola eller arbetat där, har kunskap om vad den faktiskt gör och vad den kan bidra med. Det ser jag som en utmaning, för det är många, många, många träffar med många människor i många sammanhang den frågan måste lyftas. Så det ser jag definitivt som en utmaning att få samhället att se vilken resurs det här är. Ja, då fortsätter jag. Samma utmaning, men jag tänker också en utmaning till. När man läser den här dokumentationen så tänker jag mycket på det som vi står på, nämligen med bildning. Vi lever i ett större och större kunskapssamhälle och vi blir mer och mer specialiserade, och vi pratar om sådant att vi lever i klansamhällen idag, att vi lever i grupperingar väldigt mycket. Och jag tänker att bildning är att föra samman mycket saker, kunskaper, erfarenheter och liv. Och det tänker jag är en av våra stora utmaningar, att få fortsätta jobba med det, att verkligen få vara en bildningsorganisation. Och jag tänker att vi är så självklart i oss själva, i de mötesplatserna som finns på studieförbund och på folkhögskolor. Jag tänker framförallt på folkhögskolor där vi har allmän linje, där man söker kunskap på ett ganska unikt sätt. Men också på våra särskilda kurser där man kommer redan med väldigt mycket. Och den blandningen där emellan människor som redan vet vad de ska göra och de som bara står med stora frågetecken. Att skapa mötesplatser för bildning, att låta människor få bilda sig på sina egna villkor, det tänker jag är en jätteviktig utmaning att fortsätta med. Vi har haft den sedan begynnelsen, men det är en av våra viktiga grunder att stå på, att bilda. En stor utmaning för folkbildningen, men en stor utmaning för oss politiker och för oss allihopa egentligen, tycker jag, här i samhället, är ju faktiskt att se till att vi har en utbildningspolitik och en folkbildningspolitik som ser till att möjliggöra för alla de människor som faktiskt idag inte har fått möjlighet till att utbilda sig
eller bilda sig. Vi har en situation idag som är helt oacceptabel tycker jag, med en så enormt hög arbetslöshet. Vi har mängder med unga människor som lämnar skolan utan fullgjorda betyg, som hoppar av och som faktiskt inte kommer vidare i livet. Det tycker jag är en jättestor utmaning för folkbildningen, för oss som politiker, för oss allihopa. Och faktiskt se till att vi inte kan ha det på det sättet. Vi vet att folkbildningen är otroligt viktig. Just för väldigt många som har hoppat av skolan där det ordinarie utbildningssystemet inte fungerar. Där vi vet att om de får det uppdraget så skulle de kunna göra enormt mycket. För att faktiskt se till att fler går väl rustade ut i det fortsatta livet. Men också möjligheten för fler människor att också bilda sig och utbilda sig under tiden. Men det är ju faktiskt så att man utbildar sig inte bara en gång. Utan man behöver ju det fortlöpande under hela livet. Och inte minst för att faktiskt få vara människa. Det är lite som du säger innan att vi är väldigt duktiga på att utbilda oss. Men bildningen och möten emellan människor, att lära av varandra. Idag blir vi mer och mer, tycker jag är lite skrämmande, vi blir mer och mer nischade på olika sätt. Att vi bara umgås med dem som är likadana som oss själva. Och det tycker jag är en fara. Om vi aldrig får möta dem som vi inte vanligtvis möter så sluter vi oss också. Och det skapar ett samhälle där vi inte lär av varandra. Och där tycker jag folkbildningen har en enorm möjlighet och kraft att vara den mötesplatsen som du pekar på. Där vi möter människor som vi annars inte naturligt träffar. Det tycker jag är en enorm utmaning för hela samhället. Ja, det verkar som den här panelen är väldigt samstämmig och alla gillar folkbildning. Vi kanske, om det ska bli någon diskussion så måste någon säga något kontroversiellt. Men det blir nog inte jag i just den här repliken i alla fall. Det som jag har inte lusläst det här dokumentet ska jag erkänna. Men jag har kikat på det. Och det inleder ju som många andra styrdokument med vi lever i en föränderlig värld, globala utmaningar och så vidare. Och det är en mycket relevant och bra beskrivning. Sen är väl en utmaning kanske att gå därifrån till att svara på frågan hur möter vi det här? Och det är ju verkligen inte jag som statssekreterare på utbildningsdepartementet som ska svara på det. Men jag tror att det är ganska lätt att man skriver väl om såna här saker välformulerat. Men att man kanske trots allt inte alltid, jag säger inte att det är så hos er förstås, men att man inte alltid når fram till de här konkreta nya idéerna, de konkreta nya metoderna och de konkreta nya sätten att kommunicera till exempel för att faktiskt förverkliga det här som nästan alla vill. Så att jag kan väl lägga det till högen av utmaningar, hur-frågan och hur ni arbetar med det. Och det är jag lite nyfiken också på, kanske få svar på här. Det är en sak att representera och tro på mångfald, möten mellan människor som har olika erfarenheter och som kanske annars inte möts och så vidare och så vidare och olika utbildningsbakgrund inte minst. Men når man fram i det verkligen i det dagliga livet? Ska jag ta den här och du skickar dit? Naturligtvis så när man tänker på utmaning för folkbildningen så landar man ju i väldigt mycket av det som är sagt, nämligen lära för livet, inte bara lära för ett yrkesliv, utan att folkbildningen står för att lära för livet. Och bildningsperspektivet som jag i många delar har tappats bort diskussionerna, det bara handlar om att vara anställningsbar, att bara handlar om att skolas liksom in i ett yrke oavsett när i livet du är, alltså den här att faktiskt lära för livet. Så det tycker jag är en av våra stora viktiga uppdrag för folkbildningen, att stå upp för rätten till alltså bildning, rätten att lära för livet. Sen skulle jag vilja bli faktiskt något mer konkret. Därför jag tror nämligen att det är en av våra utmaningar, det är att nå de som står längst bort från makt och inflytande. Och jag är inte säker på att om vi tittar rakt igenom på deltagarna i studieförbunden eller deltagarna i folkhögskolorna så tror jag att vi faktiskt skulle vilja nå fler som kanske står ännu längre bort
ifrån att gå en studiecirkel eller att komma på ett kulturprogram eller att vara dessutom kanske i ännu större utsträckning finnas i de bostadsområden där det är lägst utbildningsnivå, där det är lägst valdeltagande. Och det tror jag faktiskt är en av våra gemensamma utmaningar, att vi faktiskt skulle kunna använda de resurserna vi har för att stötta de människorna på ett bättre sätt än vad vi gör idag, om vi ska vara lite självkritiska. Jag tänkte gå vidare här i min nästa fråga lite med huret. Och Liselott har viftat för att komma in där, vilket du ska få göra också. Jag tycker det är lite spännande, för jag tycker att i det här vägval och vilja så tycker jag för att för en gångs skull så tycker jag vi är ganska noggranna med huret. Till varje avsnitt så står det folkhögskolorna kan och vill, studieförbunden kan och vill. Och det tänker jag, det är ett lite svar på huret. Men jag skulle gå tillbaka till en sak som du Ulrika sa när det gäller detta med SFI. Och jag tänker där finns också en utmaning. Folkhögskolan är en egen skolform som har oerhört mycket dokumenterat. Både sin pedagogik och sin omdömesättning och sitt kunnande i att undervisa. Och så säger du att SFI ska fortsätta att upphandlas så som det gjorts tidigare. Och det gör att vi på folkhögskolorna inte riktigt kan bedriva SFI på vårt folkbildande sätt. Utan vi måste gå in i en annan skolform. Och det känner jag som en utmaning som jag skulle vilja att vi skulle få ta. Att vi faktiskt blir erkända att vara den skolform vi är. Och att vi i den skolformen faktiskt kan göra de här insatserna på ett mycket bättre sätt än när vi tvingas in i ett annat system. Nu vet jag inte om det svarade på frågan, men det är ju ett hur. Vill du kommentera det, Ulrika, med en gång? Det kändes riktat till dig. Ja, det tror jag absolut att det var. Alltså för närvarande så är det riggat på ett visst sätt. Och jag har inte med mig något budskap om att det ska förändras. Det är väl det korta svaret. Jag har ju varit statssekreterare i drygt 2 månader så att jag är verkligen inte expert på allting. Men en fråga som har återkommit några gånger i olika dragningar och diskussioner som jag är väldigt nyfiken på, som möjligen kanske knyter an lite grann, inte just till SFI men kanske människor som står långt från arbetsmarknaden och som också står långt från studier i regel. Det är de här studiemotiverande kurserna som det har ju utgått särskilda bidrag från det offentliga för att folkhögskolorna ska kunna erbjuda i större utsträckning. Det låter ju som en alldeles lysande idé och kanske, eller ja, det funkar väl förhoppningsvis väl också. Ja, det kan ni få svara på allihopa. Men det är ju också ett exempel på att man också från statsmakterna vågar se när pedagogiken är annorlunda och uppskattar det och faktiskt skicka mer pengar för att det ska bli mer av det som är riktigt bra. Va? Så att du får inte få det att låta som att vi är snåla mot folkhögskolan. Sammanfattar här de utmaningar som ni ser, så handlar det om att nå ut med den unika utbildningsformen som finns. Det handlar om att få vara en bildningsorganisation och en mötesplats. Det handlar om att lära för livet och nå de som finns längst bort. Att möjliggöra för unga som hoppar av att komma tillbaks. Det är lite det ni rankar som de här utmaningarna som finns. Jag vill fortsätta lite med huret. Och tänkte folkhögskolor, representanterna Liselott och Åsa ska få fortsätta. Men vad är det folkhögskolan behöver göra för att klara av det här? Jag tror att folkhögskolan måste bli mycket bättre på att beskriva vad man faktiskt åstadkommer. Och också samverka mycket. Det gör man idag. Man samverkar med det lokalsamhälle man befinner sig i väldigt stor utsträckning. Och just det här att vara en bildande aktör tillsammans med andra folkbildande aktörer. Jag kan ju bara ta som ett exempel hemma i Eskilstuna där vi har arbetat med Länsbildningsförbundet i länet. Jobbat tillsammans med vår folkhögskola i Eskilstuna. Tillsammans med studieförbunden i ett bostadsområde. Alla vill inte gå och kan inte gå en folkhögskolekurs. Men man kan på olika sätt få kännedom om vad det är och kanske så småningom komma dithän att man är mogen för det. Och det kan man många gånger göra tillsammans med studieförbunden på olika sätt. Man uppmuntrar till att lära mer, att bli nyfiken, att ta del, att vara delaktig. Och det tror jag, just att samverka mycket i lokalsamhället och finnas till. Och också samverka med andra folkbildande aktörer.
Sen får man liksom inte glömma bort att folkbildningen är en unik utbildningsform. Och man kan ju tycka att det läggs mycket resurser på det. Men det finns definitivt möjligheter att lägga mer, tror jag, beroende på hur man väljer att prioritera. Och det skulle jag ju naturligtvis önska för framtiden, att man ser till hur mycket som åstadkoms via folkbildande insatser. Så att man också ser att ganska förhållandevis lite medel till i en statsbudget kan bidra med väldigt mycket för de som finns ute i Sverige på olika ställen. Att folkhögskolorna kan bedriva SFI på sitt eget sätt behöver inte kosta mer pengar. Det är viktigt att tänka. När det gäller hur, så tänker jag så här, jag skulle tro att vi inom folkbildningen och folkhögskolorna framför allt, för det var det du frågade efter, skulle behöva ett kunskapslyft för vår personal. Att ännu mer fördjupa sig i detta med bildning. Alltså hur ser vårt samhälle vi lever ut idag? Hur kan vi stötta den segregation, inte stötta utan motverka den segregation som växer fram? Och hur kan vi möta alla dessa unga människor som kommer till våra skolor med allt det de har med sig? Och då inte minst tänker jag fråga om de diagnoserna som de har när de kommer och som vi får jobba med mycket. Och där tänker jag, det behövs ett kunskapslyft som vi kan få jobba vidare och bli bättre rustade för att ta emot dem på det sättet som de behöver och som de är värda att tas emot. Annika, som representant för studieförbunden, vad är det ni behöver förändra för att klara av de här utmaningarna? Ja, alltså för det första ska jag säga att studieförbunden är ju otroligt breda. Alltså om man nu ska vara sån, så är, jag menar, det ser man också på deltagarna här. Vi möter ju otroligt mycket människor. Och jag tror att på något vis så det vi gör spelar väldigt stor roll för människor, så att bli aktiv, men också att kunna ta steget överhuvudtaget till en folkhögskola. Jag träffade en som jobbar med en mötesplats som berättade att de hade fått förbi deras lokal, så hade gått en kvinna och tittat in och så här och inte liksom gått in. Och till slut hade de lockat in henne. Och så hade de suttit i ett hörn och inte velat göra någonting. Och till slut och gjorde det därför att hon tyckte ju aldrig att det hon gjorde var tillräckligt bra. Så att för henne var det ju inte riktigt läge att fråga, vill du gå en studiemotiverande kurs på en folkhögskola? Det är liksom inte riktigt den frågan man ställer där. Utan vad de var tvungna till att börja med att jobba, så var det att jobba i en liten grupp, en liten studiecirkel, och jobba med självförtroendet. Och jobba med att hon inte skulle riva upp det hon stickade. Och det är lite grann där vi liksom befinner oss. Alltså det här möjligheten för människor att faktiskt kunna gå vidare, att kunna bygga deras självförtroende. Det är inte för inte. Jag tror nästan det är 8 av 10 av deltagarna som säger att de får bättre självkänsla efter de har gått en studiecirkel. Det är inte för inte att vi får beskrivet när unga killar börjar spela hiphop i en studiecirkel, i ett studieförbund, så plötsligt så börjar skadegörelsen på skolan minska, och plötsligt så är de på studieförbundets lokal istället för att vara på torget. Alltså den formen av verksamhet, alltså det är det vi betyder för människor. Vi betyder någonting som innebär att de hittar ett sammanhang och hittar en självkänsla, och på det viset faktiskt också bidrar inte bara till att man får ett möjlighet att bli anställningsbar, utan faktiskt till att bli mer aktiv i ett demokratiskt samhälle, att ta del av det omgivande samhället och bli alltså aktiv, så att säga. Det vi skulle behöva, det är att det vi ser, nu var inte Ulrika här innan, men det vi ser, det är ju att vi har fått drastiskt minskade kommunala anslag. Drastiskt minskade kommunala anslag. Vi får veta av kommunerna att det här är inte viktigt. Det är faktiskt den signalen som väldigt många kommuner sänder till studieförbunden. Det ni gör, det vi gör, för allt ifrån ungdomar till äldre, till i vilka bostadsområden vi nu än befinner oss i föreningslivet, så får vi veta att det här inte är tillräckligt viktigt. Man skär ner, man skär ner, man skär ner. Och det är väl kanske en av vad vi
det är klart att det kommer alltid tillbaka till oss att säga liksom att vi måste bli bättre på att berätta vad vi gör. Men jag tror också att vi skulle behöva en tydlig signal. Ännu tydligare, och jag säger inte att det alltid handlar om pengar, även om det till viss del gör det också. Men även ännu kanske tydligare från regeringens sida att det här är en viktig verksamhet. Alltså det här är, och att vi tillsammans lyfter upp att det demokratiarbete som studieförbunden gör. Så huret är att vi vill egentligen göra mer av det vi gör redan idag. Vi ska snart komma vidare till politiken här, men jag vill ändå fråga igen. Så man får känslan av att bara vi inom folkbildningen bättre kan beskriva vad vi gör, så är allt frid och fröjd, för vi gör allting rätt redan. Finns det ingenting vi kan utveckla eller göra bättre än vad vi gör idag? Ja, alltså det var det jag sa. Ja. Jag tycker att vi inte är tillräckligt stor utsträckning finns på de vita fläckarna. Vi har en rejäl utmaning att nå ännu fler som den här kvinnan som stickade. Där skulle jag kunna säga att en stor utmaning för oss, det är att hitta ännu mer samarbete mellan studieförbund och folkhögskolor. För idag så är det väldigt mycket uppdelat. Det är väldigt mycket, vi gör en sak i studieförbunden och så gör folkhögskolor eller någonting annat. Jag tror att vi skulle behöva bli mycket bättre på att hitta gemensamma plattformar att jobba på. Men jag tror att vi inte alls skulle vi titta på våra deltagare, även om det som Britten visar att det är jättemånga som bara har 2 år i gymnasieutbildning, så är det ändå på det viset att de som står längst på, som står utan utbildning, som inte är färdiga, de når inte vid den utsträckning som vi skulle kunna göra eller som vi skulle vilja göra. Så där är det en jätteutmaning för oss. Men för oss spelar det liksom inte roll om de läser data eller de läser att läsa sticka eller går och blir hiphoppare. Det är liksom, för oss är det viktigt, processen i cirkeln. Det är liksom den som gör att människor utvecklas. Liselotte Åsa, finns det mer att göra? Eller ja. Gör vi rätt redan? Nej, det är klart att vi inte gör, att vi är framme vid där vi ska vara, för det vore ju förfärligt. Då är vi ju framme vid vår bildningsresa slut, så även folkbildningen behöver ju bilda sig. Men jag tänker, jag har svårt att se liksom något riktigt generellt för folkhögskolorna på det sättet, därför att vi är 150 och vi är så olika. Och där tänker jag att där skulle jag kunna börja vittna om vad vi på Hesjön skulle behöva bli bättre på. Och så kan jag tänka mig att någon annan skulle kunna vittna om vad de skulle behöva bli bättre på. För där tänker jag att det handlade kanske mer om den enskilda skolan, tänker jag. Och där finns det nog mycket, och det är tack vare mycket av vårt kvalitetsarbete, så tänker jag att vi får syn på våra vita fläckar väldigt väl när vi jobbar med de sakerna. Men vi är inte framme och vi behöver mer. Ja, det blir ju lite av upprepning. Jag håller med det Liselott sa. Det är klart att det alltid finns saker att förbättra. Det finns alltid saker att utveckla. Man ska alltid fundera över vad man håller på med. Men skolorna är som sagt väldigt, väldigt olika. Men de signaler i det stora hela jag får är att de flesta som går där och har tagit steget är väldigt glada över det de har upplevt och lärt sig och det de har fått med sig. Sen finns det alltid utvecklingspotential. Det får man aldrig glömma. Annars så, som sagt, stannar vi i utvecklingen på alla plan. Ulrika och Gunilla, ni har fått höra här nu att folkbildningen gör väldigt mycket redan. Folkbildningen vill göra ännu mer och anser sig ha förmågan att göra ännu mer. Vilken roll ska politiken spela i det? Ja. Jag hade tänkt kommentera kanske en annan aspekt, men om jag börjar med det jag hade tänkt säga först, apropå kunskapslyft för den egna personalen, så pågår det en översyn av folkhögskollärarexamen. Det är väl kanske delvis svar på det. Och i det uppdraget så ingår att analysera folkhögskolornas behov av lärarkompetens och också att lämna förslag på högskoleutbildning som tillgodoser kompetensbehovet där på bästa sätt. Det är en forskare vid Göteborgs universitet som tittar på det här. För det är ju naturligtvis också viktigt. Ni kan inte bara titta på de så att säga, som kommer till skolorna och går kurserna och deltar i studiecirklarna, utan naturligtvis också arrangörerna själva. Och där finns det ju alltid, som ni vet, mer för kovran att göra. Men med den inställning som finns till bildning och så finns det säkert en gedigen resonansbotten för att ta emot sådana satsningar och se över det.
vad var nu din fråga? Vad mer ska politiken göra? Vilken roll vill politiken spela i det här? När folkbildningen kommer och säger att vi vill, vi kan. Ja, alltså dels så på några konkreta områden så är det ju så att regering och riksdag fattar beslut dels om pengar förstås, som vi har varit inne på, men också om specifika uppdrag. De här studiemotiverande kurserna är en sån del, SFI en annan och så vidare. Och det tror jag att vi kommer fortsätta att göra från olika politiska partier, för det finns nya behov och nya uppdrag tror jag för olika delar av folkbildningen i den ständigt pågående processen. Däremot så tror jag att politikerna ska hålla sig på armlängds avstånd och, eller respektavstånd ska jag säga, från utvecklingen och hur man tar sig an de här utmaningarna. För det är just självständigheten och mångfalden där som är grunden för framgången, den historiska framgången hos folkbildningen i Sverige. Så att, till skillnad från andra delar av utbildningsväsendet där vi ska ha liksom riktlinjer och lagar och det här ska man ha uppnått i en viss årskurs och så vidare, så ska inte, det ska inte fattas politiska beslut om det på det sättet inom det här området. Ja, jag tycker att politiken har ett jättestort ansvar här, och det så handlar det om resurser som ni lyfter upp flera utav er, och där finns det ju skillnader emot vad Socialdemokraterna jämfört med vad regeringen väljer att satsa på. Inte minst har vi tydligt i vårat budgetalternativ för i år så la vi 1000 extra platser på folkhögskolorna. Också tydligt kopplat till den situation som vi befinner oss idag. Med en ungdomsarbetslöshet på 25% och en arbetslöshet på 8%. Och där ser vi att folkhögskolorna har en jätteviktig roll. Och därför så väljer vi faktiskt att prioritera det. Men jag tycker en annan fråga, det som Annika är inne på, det här med att kommunerna drar ner på anslaget. Och jag tror att i många fall så är det så att kommunerna ser folkbildningen som en jätteviktig aktör. Men i ett läge där man måste göra prioriteringar så är det kanske inte det som man prioriterar. För det finns mycket annat som man måste, enligt lagstiftningen, som man måste prioritera i en kommun. Och när det är ett tufft ekonomiskt läge ute i kommunerna så blir det också tufft när man ska fördela medel. Man vet mycket väl den kraften som finns hos studieförbunden och folkhögskolorna. Men tyvärr så är det inte det man kan prioritera. Och där är det väldigt viktigt hur vi som politiker väljer att fördela våra resurser. Om vi väljer att lägga mer resurser ut i kommuner och till landsting så skulle det också påverka, tror jag och hoppas jag, ute i kommunerna hur man också ska prioritera. Jag tycker en fråga som är viktig, det är ju det här med när folkbildningspropositionen som lades under förra mandatperioden, och som det har inte kommit några nya beslut från regeringens sida om det här, så var det faktiskt så att man sa att man skulle ha en tät dialog emellan staten, landstingen och kommunerna vad det gäller anslaget till folkbildningen. Och det är ju lite intressant, och det kanske Ulrika kan svara på idag. Hur ser det ut med den dialogen med SKL bland annat vad det gäller anslagen till folkbildningen? För här har vi ett gemensamt ansvar. Vi kan tycka att vi har varit jätteduktiga från statligt håll att vi lägger så mycket pengar till folkbildningen. Men det är klart att om det blir mindre och mindre anslag lokalt så dränerar man ju den verksamheten i alla fall. Så där är det lite intressant, och det kan du få en chans att svara på det, hur den dialogen går. För jag har fortfarande inte fått svar på det när jag har ställt frågan vid olika tillfällen. En annan sak är ju det här med ett kunskapslyft för personalen. Där tycker jag också är, man pratar om ett lärarlyft, och där är det kommunens, alltså lärarna i den kommunala verksamheten som fick lov att gå en kompetensutveckling för lärarna. Men de utbildningsanordnarna som var upphandlade av kommunen, de fick inte lov att vara en del av lärarlyftet, och det tycker jag också är en brist om man inte ser till att alla lärare faktiskt har den möjligheten att få den kompetensutvecklingen. För det ser faktiskt väldigt olika ut ute i kommunerna. Där jag själv kommer ifrån, där upphandlar man vuxenutbildningen, vilket gör att de lärarna inte får möjlighet att ta del av ett lärarlyft, och det tycker jag är olyckligt om det är så att man tycker att man ska satsa på lärarna. Och sen så tänker jag på det här med stödformer.
För många år sedan så fanns det något som hette ett korttidsstudiestöd. Där inte minst ABF var jätteduktiga på att jobba med något som kallades för ABF-skolan. Där man hade möjlighet att ta ledigt en dag i veckan som yrkesarbetande. Och så kunde man läsa studiecirklar en dag i veckan i svenska, matte, engelska, samhällskunskap. Det var många gånger den vägen in i utbildningen, lite som Annika är inne på. Att man kanske inte var beredd att sätta sig på skolbänken till 100%. Men det här var någonting nytt, någonting spännande. Man gick kanske tillsammans med någon arbetskamrat och då vågade man ta det i steget. Och det gjorde att väldigt många också gick vidare och faktiskt läste in kanske grundskolan eller gymnasiekompetensen. Och den vägen in tror jag att vi som politiker måste också titta på. Hur gör man det möjligt för fler att faktiskt komma den vägen in i fortsatt utbildning? Ulrika ska få chansen att svara här, för vi fick en direkt. Och sen ska vi släppa in lite frågor från publik och tittare. Ja, när det gäller hur den där dialogen går så får jag väl erkänna att jag inte haft förmånen att delta i den ännu. Men däremot så är det ju så att regeringen tillsatte förra hösten en utredning med Erik Amnå som utredare, utvärdering av det statliga stödet till folkbildningen. Och hans betänkande har genererat ungefär 100 remissvar. Så det pågår ju där en diskussion, eller ja, det får man väl säga ändå. Och att det pågår ju diskussioner på departementet om hur utredningen ska tas om hand. Men vad svaret på det är, det får vi återkomma till vid ett annat tillfälle. Sen när det gäller hur mycket kommuner satsar och vilken attityd man har, det kan jag faktiskt inte kommentera särskilt mycket av. Jag tror att det varierar och naturligtvis så kan man alltid när man ser verksamheter som fungerar tycka att vad konstigt att man inte får ännu mera medel. Men det är lite svårt att ha någon sorts generell synpunkt på det kanske. Men om man håller sig till den statliga nivån då, så det som har hänt också, det är ju då att sen förra året så har Ungdomsstyrelsen, som är en myndighet med lite missvisande namn, har ju fått uppdraget att ansvara för att det finns kunskap om hela politiken för det civila samhället. Och där ingår ju då folkbildningsorganisationerna i det här begreppet det civila samhället. Så att nu har vi liksom samlat det där på den här myndigheten och följer det. Och de har till och med fått ökade anslag för att kunna vara det myndighetsstöd som krävs för den här sektorn. Så att det händer lite grann där också på statlig nivå. Men min medarbetare Marie Eriksson som sitter här på främsta bänken kanske kan säga någonting om den utlovade dialogen. Pågår den? Med kommunerna? Ja, hej. Det har ju varit... Stäv upp så... Jag kan faktiskt inte säga så mycket. Det var ju det som skrevs i den tidigare propositionen 2005-2006, Lära växa, att det skulle, och det är mer utav de informella mötena som har varit med SKL och mellan SKL och regeringen. Så att det finns, jag kan inte svara på den frågan faktiskt. Vi lämnar den där och släpper in frågor från publiken här och från tittare via Twitter och chatt. Med tanke på det civila samhället som du tog upp, Ulrika, så kommer jag precis från en konferens som har varit med Ungdomsstyrelsen och Föreningen för folkbildningsforskning, där man har tittat på ungdomars situation i förorten. Och då tänker jag så här, i förorten finns då massa nya organisationer som ungdomar initierar. Megafon är en sån organisation, Team Favela en annan som vi fick presenterat för oss, som söker kontakt med folkbildningen och ibland får kontakt också. Alltså nya folkbildningsorganisationer egentligen, för de arbetar mycket med föreläsningar. Och då tänker jag så här att en stor del av folkhögskolans verksamhet är ju också, när man tittar på rörelsefolkhögskolorna som jag representerar då, de 107 rörelsefolkhögskolorna, det är att öppna upp för ledarutbildning, för utveckling av nya organisationer och rörelser. Och vi hörde idag här att
det minskar antalet korta kurser. Och det är ju ett sätt att nå de här nya grupperna som vill använda folkbildningen för att utbilda sina funktionärer och sina ideella ledare. Och då fick vi också höra från just Megafon som finns i Rinkeby-Tensta att de vill finnas på plats. De söker nu en möjlighet att starta en folkhögskola. Det är 11 organisationer som söker den möjligheten. Och vi har inga pengar för att starta nya folkhögskolor. Och platsen är väldigt viktig för de här människorna som organiserar sig idag i förorterna att få arbeta vidare utifrån och också ur maktperspektivet att få sköta sin egen folkbildning. Och jag undrar då till Ulrika och till Gunilla, finns det några möjligheter att få resurser så att vi skulle kunna starta de här nya folkhögskolorna? För det är många, många fler som behöver folkhögskolan. Alltså för närvarande så avsätts ju 3,5 miljarder till folkbildningen och jag kan naturligtvis inte stå här och säga att det ska avsättas mer. Så då handlar det ju mer om hur man fördelar inom de där 3,5 miljarderna och vilka mekanismer det är som styr där. Men det är väl ungefär så långt som jag kan komma. Jag tycker det låter som ett jättespännande initiativ och hoppas att man kan hitta vägar framåt. Men jag har inte någon konkret lösning på just det budgetproblemet just här idag. Gunilla? Det jag kan säga är att vi har ju mer pengar avsatta i våran budget till folkhögskolorna. Sen om det skulle innebära att man skulle starta nya folkhögskolor, det vet inte jag om de pengarna skulle räcka till. Men jag ser precis det du säger, att det finns en enorm utmaning här. Och faktiskt titta på, finns man på de platserna, lite som Annika var inne på, finns man på de platserna där de människorna finns som man kanske allra mest skulle nå. Nu tror jag inte att man bara ska rikta in sig på att nå de som man har allra svårast att nå. Jag tror att det finns ett lika stort behov bland de som de andra grupperna också. Men naturligtvis, och den diskussionen finns ju på många håll, vet jag, den här diskussionen om att finns våra folkhögskolor på rätt ställe? Eller är det så att man faktiskt ska ta de där obehagliga besluten om att faktiskt fundera över, är det så att man ska göra någon annan prioritering på var de ska placeras någonstans? Men det är ju ingenting som vi som politiker ska sitta och styra, utan det är ju faktiskt ni som ska göra den bedömningen. Men det är klart att om det är så att man bestämmer sig för att det ska startas mer skolor, ja, då är jag helt övertygad om att det också behövs mer resurser. Absolut. Nu ska vi släppa in dagens första tittarfråga här. Ja, då har vi en fråga från våran chatt här, och det är Johanni Larjanko som undrar, eller han tycker att ni pratar väldigt mycket om dem hela tiden, att det är de som mest behöver oss. Och han undrar, vad är det, är inte det en gruppindelning? Vem vill svara på det? Annika? Jag tror att vi, när vi sitter, alltså jag tror att det här är egentligen vårt stora dilemma faktiskt. Och om jag nu ska säga en utmaning för oss, så kanske det är precis det här att se till att vi, och nu kan jag inte tala för alla studieförbund, men i ABF som jag representerar så är vi inte jättebra på att ha styrelserepresentation med en ålders, alltså en bredd i åldersstrukturen med olika etniska bakgrunder, med olika erfarenheter och annat. Och jag tror att det är verkligen en utmaning. Och jag ska säga att de folkhögskolor jag har mött som är nära knuten till ABF, kan jag säga, har också den utmaningen. Så jag tror att där pekar han på en väldigt svag punkt hos oss. Ja. Åsa, håller du med? Ja, alltså de, det är ju som sagt ett väldigt spännande begrepp. Vilka är de? Jag ser ju att folkbildningen och folkhögskolorna, för mig är de medborgarna, alla som bor i Sverige. För det fina med folkbildningen är att
Det är inte bara en person med invandrarbakgrund som behöver lära sig svenska språket. Det är inte bara en ung person som ännu inte klarat av sin grundläggande utbildning för att komma vidare i livet. Det handlar om personer som av olika skäl hamnar någonstans utanför, kanske blir av med jobbet i vuxen ålder, kanske av olika hälsoskäl inte kan fortsätta i att arbeta med eller syssla med det man har gjort tidigare. En möjlighet, folkbildningen ger en möjlighet för alla som så behöver och finner att folkbildningen är lämplig för dem att komma vidare. Och då menar jag alla, oavsett bakgrund. Det fina med folkbildningen och folkhögskolorna är ju att det finns både de som har haft jättesvårt att studera, som träffar dem som kanske är jättestudiemotiverade, som går specialkurs eller så. Vilket gör att man kan ha ett jättefint utbyte av varandra och lära varandra. Dessutom inte bara, jag är ju lite rädd för när man gör väldigt mycket riktade projekt för vissa åldersgrupper gentemot folkhögskolorna till exempel. Alltså det fina med folkhögskolan är att man träffas både över generationsgränser, kompetensgränser och erfarenhetsgränser. Vilket innebär att jag som ung kanske träffar någon med en livserfarenhet som gör att jag får en vän för livet och som gör mig stark och som utvecklar mig. Så att för mig är de alla som känner att de är välkomna till folkbildningen, och det hoppas jag att alla så småningom ska känna att de är, oavsett vilket behov man har. Jag kan sammanfatta det som att de är medborgarna, men att vi inom folkbildningen behöver bli bättre på att representera de medborgarna. Ja. Vi har en tittarfråga. En publikfråga till och med. Ja, det är det här med vilka är vi och vilka är de. Det som är vitsen, tycker jag, med folkbildningen, det är ju att folkbildningen ser människor som sina egna resurser. Och det är det som är vår utmaning, att vi ska kunna ge alla de här människorna som finns, som är vi själva också. För vi har ju det här behovet, vi är med, vi som sitter här inne, att få bilda oss mer. Att vi ska kunna hitta de rätta arenorna. Och att vi ska kunna erbjuda det från folkbildningen, där folk befinner sig. Vilket är på alla möjliga olika ställen. Och då har jag en fundering här, för just i det här rummet sitter ju också Utbildningsradion med, som är en av representanterna för folkbildningen. Vi är ju jätteduktiga på fysiska möten inom folkbildningen. Vi ordnar de här arenorna, de här platserna. Vad som helst någonstans. Det kan vara ute i vilken skogskommun som helst, så finns det folk som åker miltals för att gå jägarcirklar eller för att träna sina hundar eller för att göra livespel eller vad det är. Nu heter jag Kia Torp och kommer från Studiefrämjandet, så jag gör lite reklam för vår verksamhet då. Men det är också så här att det är ganska långt att åka i det här avlånga landet. Och det är, även om det är tätt som det är här i Stockholm och man kan åka tunnelbana, så kan det vara en vits att man på olika sätt får ta del av saker som man inte kan komma till. Kunde man tänka sig då att man kunde utnyttja våra gemensamma resurser ännu smartare? Och då tittar jag både på dig Ulrika och på dig Gunilla, ni som kommer från politiken. Och hjälpa till och se till att satsningen på Utbildningsradion kan bli ännu intensivare. Vi gör alltså, som Britten drog här förut, så enormt mycket föreläsningar, så oerhört mycket konserter, så mycket saker som folk kan verkligen bilda sig med. Som jag till exempel ganska sällan hinner titta på i det rätta ögonblicket, men kanske skulle vilja kunna gå in på SVT Play och alla de här ställena och titta på i efterhand. Om de här sändes på ett annat sätt så skulle ännu fler människor få möjlighet att nå det. Och man skulle alltså på det sättet kunna komplettera det fysiska mötet som absolut alla behöver. Om jag tar den stickande damen som Annika pratade om. Hon kommer ju att behöva fler grejer än de där mötena med människor som får henne att stärka sitt självförtroende där eller sin självkänsla där. Och det är det här jag tänker, alltså inom relativt sett befintliga resurser kunna växla ut enormt mycket mer. Nu vet jag att då behöver ju Utbildningsradion lite mer resurser, eller kanske ta ut av de andra utav SVT-resurserna. Men att omfördela lite i det för att göra det ännu fiffigare så att ni får ut ännu mycket mer av oss i folkbildningen. Ja. Vi har en tittarfråga och en publikfråga. Erik, har du ett svar på den här frågan? För du viftade innan frågan kom, så jag vet inte om det hänger ihop. Nej, men det ligger ju någonting oerhört spännande att fundera på hur utnyttjar vi de resurser som finns. Och en siffra som jag blev väldigt tagen av när man ser liksom hur folkbildningens aktivitet vad gäller just föreläsningar. 1 300 000 eller vad det var. Det är liksom otroligt mycket och det är det som växer. Jag var precis i förmiddags på SET-konferensen, alltså en utbildningskonferens ute på Kista-mässan. Flippade klassrummet.
eller det som förändrar och håller på att helt revolutionera den högre utbildningen med online educational resources. Att föreläsningar fritt på nätet, vilket gör att universitet och högskolor kommer att kunna ha en helt annan undervisning i seminarieform, och föreläsningar finns på nätet. Detta är att bidra till skolans kompensatoriska uppdrag och göra det hela bättre och effektivare. Men jag räckte upp handen för att jag tycker att när ni i början säger att folkbildningen är dålig på att tala om vad ni gör, så tycker jag inte att det stämmer. Jag tycker att jag har sett övertygande siffror om mer effektivitet. Söktrycket som bara ökar. Effektiviteten i att hjälpa de som har en krokig utbildningsväg. Och vad det betyder, ja, SFI. 30% av de som går på folkhögskolan har någon form av funktionsnedsättning. Det betyder ju någonting. Egentligen är det här siffror som borde övertyga vilken hårdhudad tjänsteman som helst på finansens budgetavdelning. Och jag får inte ihop därmed i mitt huvud den politiska retoriken med den praktiska verkligheten. För här skulle man bara genom att just vara effektiv kunna, ja, jag skulle säga, ja, gärna att man stärker kunskapskanalen och utbildningsradion, men hela den här sektorn skulle med ganska små medel kunna leverera någonting. Och Gunilla, du pekar på, ja, ni har er budgetalternativ. Okej, vad gör ni då gentemot kommunerna och era representanter där? För vi ser ju hur så att säga, kommunernas stöd till folkbildningen minskar. Och Ulrika, även om du bara varit där i 2 månader, så har du ju liksom någonting att svara upp emot. Vad kan ni säga till finansens budgetavdelning? Hur svarar ni emot det här? Hur svarar ni mot Socialdemokraternas budgetalternativ på riktigt och inte bara med vackra ord så att säga? Det var min undran. Men gärna kia lite till för att fixa utbildningsradion. 2 frågor att svara på här som jag förstår. Det är dels effektivisering och dels finns det mer pengar? Effektivisering är naturligtvis alltid bra. Och det här knyter ju också an till det som finns i dokumentet som har diskuterats här med stora förändringar. Det är ju det tekniksprång som görs som möjliggör en massa ytterligare sätt att mötas. Och att bilda sig, om man så vill. Självklart ska de möjligheterna tas tillvara i den, bara, ja, så, på alla sätt det går. Det vore man väl korkad om man var emot det. Jag svarar upp mot... Jag tycker ju faktiskt att 3,5 miljarder kronor är ganska mycket. Och det är klart att det kanske skulle vara roligt att kunna säga ja, men det blir ännu mer sen, men det kan jag naturligtvis inte göra. Och vi har en ständig dialog med såväl Finansdepartementet som andra delar av regeringskansliet som ska prioritera en massa olika frågor. Så att det är ju inte så att vi sitter med armarna i kors och tycker att nu har de fått vad de behöver och vi pratar inte mer om det, utan vi pratar ju naturligtvis hela tiden om utbildningsfrågor inklusive folkbildningen. Och prioriterar så gott vi kan, tycker vi, mellan olika önskemål. Men jag tycker att det är väldigt spännande, både det du säger och det Kia Torpe säger om vilka möjligheter som finns att växla upp, så att säga, och hur många man kan nå. Och kostnaden för att göra det per person som faktiskt tar del måste ju, ja, det finns ju väldigt spännande utvecklingar, onekligen. Ja, det är klart att det handlar om finanser och det handlar om hur man prioriterar. Det var ett exempel som jag sa att vi väldigt tydligt lägger liksom de här 1000 platserna extra på folkhögskolorna. Också utifrån en dialog som vi har haft med Folkbildningsrådet som pekar på att det här skulle vi klara av. För det är klart att man måste ju också vara trovärdig i det. Man kan ju inte bara säga att ja, men då lägger vi 10 000 extra platser på folkhögskolorna och så klarar inte organisationen av att hantera det. Och där har ju vi haft en dialog och kommit fram till att ja, det är ungefär den nivån som man skulle klara av och som jag tror är viktig. Och sen finns det ju andra delar i utbildningspolitiken. Alltså, vi har tydligt, vi satsar på jobb- och utbildningsfrågorna från Socialdemokraternas sida utifrån den situationen som vi befinner oss i samhället idag. Och utmaningarna ändras ju allt eftersom hur ser det ut. Och här tycker jag är en jättetydlig del. Diskussionen och dialogen med de andra nivåerna är också viktig.
Men lite det jag pekade på innan är också att många kommuner har en väldigt tuff ekonomisk situation. Och där kan vi ju säga 1000 extra platser i folkhögskolorna, men vi kan också ge tydliga signaler av att säga att vi lägger mer resurser ut i kommunerna. Men det säger vi inte exakt vad det är de ska göra, utan det måste kommunerna själva få göra den bedömningen av hur man vill prioritera. Men det är klart att idag är det många kommuner som sitter med ett ansvar, eller som tar, de har inte ansvaret, men de tar ansvaret för att de är ansvarsfulla med att se till att våra ungdomar faktiskt kommer in i sysselsättning. Det är egentligen inte deras uppdrag, det är statens uppdrag. Men väldigt många gör olika saker tillsammans med studieförbunden eller med folkhögskolorna för att de vill inte ha den situationen som det är. Så att jag tror att man tar ganska mycket ansvar ute. Men vi måste naturligtvis hela tiden ha den dialogen med alla nivåerna. Det är så att peka på, som jag tror att vi som politiker som värnar folkbildningen, men också från folkbildningsorganisationerna själva, talar om att vi finns här och vi är duktiga. För vi är duktiga, eller ni är duktiga, så kanske jag ska säga. Ni är duktiga på att faktiskt vara en resurs ute i samhället. Men alla politiker har inte heller egen erfarenhet av folkbildningen. De tänker inte på att när de går på en föreläsning så tänker inte de på att det är kanske ett studieförbund som faktiskt står som arrangör för den föreläsningen. Och det tror jag handlar om att man, för att man själv inte har den erfarenheten och kunskapen med sig. Vi ska hinna med en, ja, förlåt. Titta för att en publikfråga. Ja, sen så tror jag med UR så tror jag det här med att hitta den kopplingen. För jag ser inte idag varför UR inte skulle kunna göra redan sända de här olika föreläsningarna. Det finns inget hinder för det och jag tror att man skulle klara det inom sin budget också. Men man kanske skulle behöva ha lite mer också. Mm. Ni som har viftat i panelen, ni får ta med det till er slutrunda så att vi hinner med tittaren som sitter här och väntar på att få ställa sin fråga och en publikfråga. Ja, varsågod. Ja, då har vi också från chatten Kristin Kars Ingels som skriver så här. Lärarlyft låter bra. Hur ser det ut när det gäller cirkelledarna? Hur rustas de för att möta utmaningen att öka den digitala delaktigheten i Sverige? Konkret fråga. Cirkelledarna, får de för utbildning? Ja, precis. Det är till mig. Det lustiga var att det jag viftade om handlade om den digitala klyftan. Ibland har man tur. Alltså, jag skulle vilja säga, är det någonting som vi i studieförbund kan, så är det att jobba med den digitala klyftan. Alltså, vi har jobbat med allt ifrån liksom från de första datorerna kom till det, så har det varit en stor del av vår verksamhet. Jag har ingen blick över vad alla studieförbund gör, men jag vet att vi försöker från studieförbundens sida jobba väldigt aktivt med den motverkande digitala klyftan och att se till att kunna möta både från cirkelledarnas behov, alltså av kompetensutveckling, men också att faktiskt möta de behoven som deltagare och studiecirkeldeltagare har. Och här skulle jag vilja säga att jag tycker det är jättebra när vi pratar om allt ifrån alltså möjligheten till digitalisering och möjligheten att sända ut allt det här. Samtidigt ska vi vara medvetna om att över 1 miljon vuxna står utanför det här. Och det är inte lika självklart att ta del av den digitala världen för alla människor. Och här blir det väldigt påtagligt, skulle jag vilja säga, för barn och unga idag. De barn som inte har, ungdomar som inte har tillgång till data och internet hemma, hamnar naturligtvis redan där efter. Och att jobba med den digitala delaktigheten tror jag är en av de viktiga områdena för oss. Och där skulle vi verkligen kunna göra ännu mer från studieförbunden. Vi ska släppa in en sista publikfråga. Så kan ni väl börja mentalt ladda för era slutord här. För nu börjar tiden dra iväg. Varsågod. Ja, jag skulle vilja fråga så här. Eftersom det ofta är så att folkbildningen förväntas kunna göra insatser på område eller för deltagare som faktiskt andra misslyckas med, så känner jag att det man måste, tror jag, i större utsträckning ha förståelse för, det är att den investering man måste göra då i verksamheten, den är något högre kanske än vad en generell annan investering är. Om jag lyssnar på Annika här som säger att det finns väldigt många som vi inte har nått än, så krävs det säkert också andra investeringar för att man ska nå ut till de som faktiskt står så långt ifrån att de inte ens förväntar sig att
studieförbunden eller folkhögskolorna är en möjlighet för dem. Och det är klart, det parat med att om vi säger att runt 2 miljoner svenskar nås årligen av folkbildningens olika insatser i folkhögskolor, i kulturprogram, i studiecirklar och så vidare. Det tror jag är ganska rimligt att räkna med det. Det kanske är ännu mer. Men så, vi säger 2 miljoner. Om vi då räknar med att vi har 3,5 miljard. Ja, det är alltså, det är 1750 kronor som satsas per skalle. Och det är klart att det är inte mycket. Alltså om man tänker på att man genom det kanske skulle få en person att sätta igång och ta hand om sitt liv på ett annat sätt, att finnas med och inkludera sitt sammanhang och så vidare. Det är, alltså, det är så lite investering per deltagare så egentligen skulle ingen våga säga nej till att vidga den kretsen oerhört. Så jag vill liksom vända perspektivet från kostnad till investering. Jag tänker att ni får ta med ett svar på den här frågan i er sammanfattning. Och jag gör så att ni får 2 minuter kvar till att, ett sista inlägg här. För att då håller vi tidsplanen ganska bra. Då skulle jag vilja säga att jag tycker att folkbildningens vägval och vilja som det här dokumentet är ett bra dokument som pekar ut vad är det för utmaningar vi har. För det är klart att även om det är så att vi vet att det vi gör idag är bra och vi når många människor så behöver vi bli bättre och vi behöver nå fler människor. Om jag skulle få komma med önskemål till er som är politiker så handlar det naturligtvis om att för studieförbundet så behöver vi få hjälp att få upp stödet på den kommunala nivån. Det är viktigt för oss i rena pengar så har vi 800 miljoner mindre idag än vi hade för 20 år sedan. Det är väldigt mycket pengar för studieförbunden om man räknar om det. Och sen det andra jag skulle vilja skicka med till er är att om ni nu tror på oss och vet och säger det som ni nu säger så är det så att vi skulle från studieförbundens sida så skulle vi kunna tänka oss att vara mer aktiva när det gäller arbetsmarknadspolitik. Att jobba med arbetsförmedlingen, att jobba med Försäkringskassan, att jobba med ESF. Och vi hade ett upplägg och vi försökte uppvakta regeringen för att få loss till egeninsatsen. Därför att det är det som är det stora dilemmat när vi jobbar med det. Och vi får liksom ingen respons utan vi fick liksom inte någon reaktion. Vi fick bara veta att det där inte. Det är faktiskt någonting som ni äger. Det är inga kommunpolitiker, det är någonting som ni äger. Vi skulle kunna tänka oss att använda den kompetens vi har till att nå fler människor via dem, alltså Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan och Europeiska socialfonden. Men då behöver vi er hjälp. Och vi behöver att ni tycker att det här är viktigt. Och det är vi beredda att göra. Det är vi beredda att ta handslag med er. Men då får ni också vara beredda att backa upp det. Tack. Vi släpper in folkhögskolorna innan vi avrundar med politikerna. Tycker jag. Ja. Och då tänker jag när folkhögskolorna började växa fram så handlade det mycket om att ta roll i samhället. Att kunna gå in i politiken, att kunna ta olika samhällsansvar. Och jag tänker att det behövs fortfarande idag. Men idag tänker jag att det behövs också att tända för den rollen och att rusta för den rollen. Och när vi har tittat på prislistan för gymnasieskolorna, vad de får, så ligger vi på folkhögskolorna under vad en elev på gymnasieskolan kostar. Så att vi skulle gärna vilja få samma ersättning som gymnasieskolorna får för att det skulle hjälpa oss en del i att verkligen kunna göra detta, att tända och rusta människor till att ta sitt samhällsansvar. Och fortsättningsvis att se folkhögskolorna, det är jag väldigt glad för det har vi ju hört här, att vi är unika och vi får lov att vara unika inom folkbildning och att vi får fortsätta vara det och att det stöds. Det känns gott. Tack. Ja, jag tror fortfarande att vi kan bli bättre. För att jag tror att många här inne är fullt medvetna om precis hur förträffliga vi är. Vad vi kan. Det finns dokument i överflöd. Problemet är att många av dem som behöver nå oss har inte tillgång till de dokumenten för de vet inte om att de dokumenten finns. Och den utmaningen står vi fortfarande inför. Vi är fortfarande okända ute hos den enskilde kommuninvånaren. För det är samma medborgare vi pratar om. De bor i samma land men det finns olika politiska nivåer. Så det finns inte en sorts invånare som är kommuninvånare och en annan sorts som är landstingsinvånare och några som tillhör staten. Vi är allihopa i samma kaka. Där finns det ju ett uppdrag för oss som politiskt aktiva oavsett nivå. Att i våra partier diskutera vad folkbildningen ska vara. Vad vill vi med folkbildningen och vilken politik ska vi driva? Såklart. Jag måste ta ett ansvar på den regionala nivån. Och det ser väldigt olika ut över landet. Det finns också de som trots
tuffa bud hemma med stor arbetslöshet och så, inte har dragit ner på just bildningsverksamheten utan faktiskt har hållit en relativt god nivå på det. Och det här med att utveckla cirkelledare. I Sörmland har vi ett länsbildningsförbund som jobbar jätteaktivt med att utbilda våra cirkelledare och stötta de studieförbund som finns. Där vi avsätter medel från landstinget. Det kan säkert bli ännu bättre. Men vi behöver definitivt jobba politiskt i alla partiorganisationer. Fundera över vad vill vi med folkbildningen och också vara tydliga med vad vi vill. För det är en sak att stå och säga att vi tycker det är viktigt. Men när det kommer till kritan så är det resurserna, långsiktigheten, inte bara korta projekt. För du kan inte starta upp en folkhögskola med projektmedel som försvinner efter ett halvår. Det finns ingen möjlighet. Det måste finnas en grundplåt att stå på. Så att vi har många utmaningar och vi kan bli bättre och vi kan finnas även för de som ännu inte hittat oss. Tack. Gunilla? Jag tycker precis det som Åsa säger, att vi som politiker i de olika politiska partierna måste ju hela tiden driva på vikten av att vi har folkbildning och bildningsverksamhet. Och vi hade, som ni säkert vet, en partikongress för några veckor sedan där vi också tog ganska tydligt ställningstagande att bildning är också en del av ett välfärdssamhälle. Också en väldigt tydlig signal om att kunskap och bildning hänger ihop. Kunskap är en del, men bildningen är också en annan del. Och där studieförbunden och folkhögskolornas verksamhet är otroligt viktig. Det handlar också om att lyssna. Och jag känner att jag tar med er synpunkter som både Annika och ni andra har lyft in till oss. Jag tycker att det är spännande att se hur man kan faktiskt använda studieförbundens och folkhögskolornas verksamhet i det som är både Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan och EFS-medel. Ja. Så att jag tar med mig det i vårat fortsatta utvecklingsarbete för en politik som måste hela tiden förändras och ligga med i framtiden. Så tack så jättemycket för de här diskussionerna idag. Tack. Ja, jag tänkte försöka kommentera din fråga om det här med att man borde se det som en investering och vad det egentligen blir per person om man, som du säger, ja, det här är insatser för deltagare som andra misslyckas med, säger du. Men det är ju inte riktigt hela sanningen. Det finns ju i studieförbundens verksamhet väldigt, väldigt, och för folkhögskolorna också, väldigt mycket verksamheter som är ja, för vem som helst, alla. Jag började med mitt första intryck av en folkhögskola där i Västerhaninge på 60-talet. Jag kan säga att jag varje vecka går i snickarkurs som Bilda ordnar. Det är ingen på den kursen som är arbetslös eller lider av något utanförskap. Men den representerar allt det här andra som är så spännande med studieförbund. Jag och de andra där träffar människor varje torsdagkväll som vi aldrig annars skulle träffa på. Och det är jätteroligt. Och jag gör saker som jag aldrig annars gör. Och det är jätteroligt. Så att när vi diskuterar det här så tycker jag vi ska komma ihåg det också. Att det är en fantastiskt rolig verksamhet. Det är något positivt som når en väldigt massa människor. Och alla mår bra av att förkovra sig och göra sådana saker där man lär sig någonting som, ja, man kanske har nytta av det på arbetsmarknaden, men inte säkert. Bildning har ett värde i sig. Så det är en investering, men det är inte så att man ska dividera det och bara få fram det till 1750 kronor per skalle. För vi som går snickarkursen, vi har råd med den avgiften som har blivit en effekt av att kommunerna har dragit ner bidragen. Så att, jag tycker att vi ska sluta i en lite mer positiv anda och inte liksom grotta ner oss i att oj, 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 hur ska det här gå? För att det är en fantastisk verksamhet som både bildningsförbund, studieförbund och folkhögskolor gör. Och jag är helt övertygad om att ni kommer fortsätta göra det. Och en sista kommentar om det här dokumentet. Det är väldigt välskrivet och det uppskattar jag verkligen. Så den som har hållit i pennan, den som har redigerat, bör få en egen applåd tycker jag. För det är också viktigt när man gör ett sånt här idédokument att man faktiskt kan läsa och njuta av det. Så det kanske jag kan få avsluta med. Tack så mycket. Ett beröm där. Tack. Med det ska vi släppa in Folkbildningsrådets ordförande för att knyta ihop säcken, eller vad ska vi kalla det? Hörrni, ett jättevarmt tack. Det är ju uppenbart så att folkbildningen har oerhört stora utmaningar. Det har ni visat och ni är ju fantastiska ambassadörer för folkbildningen. Och det är vi ju oerhört glada för att ni finns.
Ett varmt tack för den här debatten och ett engagemang. Och nu ska Britten ge er varsin uppmärksamhet kring det. Jag tycker som sagt att vi ger våra debattörer en applåd. Och därmed så avslutar vi den här debatten och tack för att ni kom och tack för ert engagemang.